Då ska vi göra en PowerPoint-presentation och själva programmet hittar vi under Microsoft Office. Jag börjar med en tom presentation. Vill man senare ha en färgtema eller en grafisk tema så kan man välja det. Vill du ha en presentation för en traditionell kanon 4:3 så väljer du den storleken här. Det finns olika sätt att lägga till bilder i din presentation. Ett sätt är att klicka på ny bild. Jag kan sätta markören efter den första bilden, trycka på enter. Jag kan välja visningsläge här. Och i det här dispositionsläge så kan jag skriva rubrikerna för min presentation. Och när jag trycker på enter så skapas en ny ruta. Om jag nu vill lägga till innehåll på en enskild bild så går jag till då, i det här fallet publicera-rutan, trycker på enter och sedan på tabulator. Du alltså går till rubriken, trycker på enter och på tabulator. Det här är ett bra sätt för dig att organisera ditt material. Du kan helt enkelt börja med att skriva in hela ditt material utan någon särskild ordning. Därefter är det lätt att byta plats. Du alltså sorterar om i innehållet. Du har tidigare pratat om manuskript, det vill säga om det du ska berätta om. Så det kan hända att du har från tidigare en massa material, du har en hel del text som du fortsättningsvis vill använda dig av. Och det ska du få göra. Det är inte bortkastat. Skillnaden är den att det ska du kanske lägga in här istället. Här finns alltså plats för dina egna anteckningar. Här kan du ha franska streck, här kan du ha hela texter, här kan du ha sånt som du behöver då du själv berättar. Och du kan printa ut din presentation med dessa anteckningar. Till eleverna kan du printa ut din presentation utan dessa anteckningar. Under startremsan i PowerPoint hittar du bekanta verktyg från Word. Här finns fonter, här finns justering. Här finns grafiska element som kan läggas in. Under infoga hittar vi i princip samma verktyg som i Word. Under design hittar vi olika teman och till varje tema så hittar du olika varianter. Det vill säga om du gillar en viss typ av font och grafiska element så kan du välja olika färger till det temat. Om du vill använda övergångar, övergång betyder alltså hur det ser ut då en bild, en sida byts ut mot en annan. Animeringar innebär att du kan välja att vissa delar i din presentation syns inte genast från början utan
kommer fram senare. Ofta brukar man ta fram ett franskt streck i taget. Personligen brukar jag låta alla franska streck synas hela tiden. För betraktaren, för lyssnaren, är det lättare att få en helhetsuppfattning om det jag pratar, om jag låter alltsammans synas. Under visa kan du välja hur du vill att dina bilder ska synas. Vill du sortera om så kan bildsorteringssynen vara bättre. Då ser du lite tydligare hur helheten blir. Anteckningssidor ser ut så här. Och då är det just här som dina egna anteckningar, som ditt eget manuskript, kommer att synas. Nu ska jag börja med att ändra om den här presentationen. Och jag tror att jag börjar först med att välja den tomma sidan. Och det betyder att textrutan lösgörs från temat. Och samma sak gäller rubriken. Och jag ska infoga en bild. Och för publicera så ska jag använda som metafor en sån här bild. Då kanske märker du att bilden kommer att komma ovanpå texten. Och då väljer du att högerklicka på bilden och välja placera längst bak. Det betyder att bilden kommer underst och texten kommer ovanpå. Följande bild gör jag utan att ändra på layouten. Jag går till infoga och väljer igen en bild. Och då använder jag den här stora mängden som metafor. Det är åt många mottagare som innehållet ska gå till. Vill du ha bort prickarna så gör du som i Word. Och här har jag en texten lämna bakom bilden. Och det var ju så att man väljer bilden, högerklickar, placera längst bak. Jag är klar med stommen till min presentation och nu har jag metaforer som beskriver vad jag ska prata om. Nätverk, kedjor, länkar ihop människor, jag diskuterar, jag delar ut och jag vill visa. Om jag efter min presentation vill ha ett sammandrag, en repetition, så kan jag då med fördel använda mig av enbart bilderna.